omvänd proportionalitet. När det i direkt proportionalitet gäller att de båda storheterna antingen växer eller avtar i samma förhållande, det vill säga om det ena blir dubbelt så stort så blir det andra dubbelt så stort. Så i omvänd proportionalitet går de åt motsatt håll. När den ena blir större så blir den andra mindre. Det vill säga, om den ena blir dubbelt så stor så blir den andra hälften. Om den ena blir 10 gånger så stor så blir den andra en tiondel. Vi tar ett exempel med två storheter A och B. Och så ger vi diverse värden där som vi ska räkna. Här paret som vi har fått 4 av 20. Så vi har där att 4 gånger 20 ger 80. Och det är det enkla med omvänd proportionalitet, att det här betyder att varje rad ska bli 80. Och då är det ganska lätt att räkna här på nästa rad. 10 gånger vad blir 80? Jo, 10 gånger 8. Och skulle det inte ha varit så lätt med huvudräkning så skulle vi ju ha räknat 80 dividerat med 10. Så skulle det ha gett den där 8. Och sen på nästa rad. Vad gånger 40 ger 80? Jo, 2 gånger 40. Skulle det ha varit ett värde som vi inte klarar med huvudräkning så skulle uträkningen ha varit 80 dividerat med 40. Sen har vi 0,5, alltså ett halvt. Ett halvt gånger vad blir 80? Jo, vi är ju dubbelt så mycket, alltså 160. Skulle vi inte ha kommit på det ska man ta 80 dividerat med 0,5. Så oberoende om det är A eller B-storheten vi söker så är det alltid den där produkten, radprodukten som vi hade räknat ut där från den där första raden. Den dividerat med det kända värdet. Den där produkten, 80 i det här fallet, den har nog så gott som alltid en verklighetskoppling då när vi har någonting som är en slags textuppgift. Vi ska ta ett exempel som ni nu inte behöver skriva för att visa att det finns den där logiska förklaringen till att den där produkten är viktig. Och jag har då en sån uppgift att det är tre arbetare som kan göra ett jobb på 30 dagar. En arbetare blir sjuk, så de är bara två som ska göra det. Hur länge tar jobbet? Och det där tabelltänket är alltid en bra start. Här har vi ju antal arbetare och vi har tiden i dagar. Så vet vi att tre arbetare gör det på 30 dagar och vi undrar hur många arbetare vi behöver. Försäkta hur många dagar det tar när arbetarna är bara två. Om vi nu räknar ut den där produkten, 3 gånger 30 blir 90. Så vad står den där 90 för? Jo, antal arbetsdagar. Det ska göras 90 arbetsdagar, oberoende av hur många arbetare de är. Så skulle det vara en ensamarbetare så skulle den jobba i 90 dagar. Och det betyder att nu när det är två arbetare så är det att 2 gånger vad blir det här 90? Vi räknar 90 dividerat med 2 och får 45. Så svaret är 45 dagar. Men det, i princip så finns det just när det är en omvänd proportionalitet i en textuppgift. Så den där produkten som vi är ute efter, den har nog någon slags förklaring i uppgiften. Och det gör att omvänd proportionalitet kanske ganska lätt kan lösas med sunt förnuft, logiskt tänkande. Samtidigt är det ju bra att ha en metod direkt. Som det här att tänka att man gör den här tabellen och räknar produkten på varje rad. För om det sen är en lite svårare uppgift att man har svårt att se logiken så har man den här metoden att falla tillbaka på.